Det är nämns logo. Och så hade det skönt. En gång i tiden för många år sedan fanns det två duktiga gyllänningar som arrangerade fester och semester för ungdomar. Till detta behövdes affischer, flyers med mera. Men ungdomarna var absolut inte nöjda med varken kvalitet eller pris, så de köpte en egen kopiator, sålde trycksaker till dansställen och sov till och med in till maskinen medan den körde i dyngsdrift. Men det var för länge sedan. Idag har lasertryck.se fler än 40 000 företag och 55 000 privatpersoner i sitt kundregister. Jag tror att det ställer på 4 typer, men jag vet inte vem lagt. Du kan gå in på hemsidan och hitta rätt pris och välja upplaga. Klicka sedan på priset och produkten läggs i inköpskorgen. De allra flesta order kommer in via nätet. Vi gör allt för att det ska gå så enkelt och snabbt som möjligt att beställa. Men om det mot förmodan ändå skulle krångla så finns vi alltid redo vid telefonerna. Lasertryck.se expanderar löpande och det har bara gått åt ett håll sedan vi startade 1999 framåt. 5 år i rad har vi utsetts till gasellföretag. Vi är billigast på marknaden. Om du skulle hitta ett erbjudande som är billigare så matchar vi ögonblickligen priset. Vi skickar iväg din order till överenskommen tid. Om inte, så är order upp till 1500 kronor gratis. Kvaliteten ska vara bra. Och om du inte är nöjd, så trycker vi om det, helt enkelt. Vem är de flyers? Är de klara till imorgon? Jag kan lige prøve at kigge. Ja, de är klara imorgon. Super. Så tror jag vi är klara till att komma till mässan, så manglar vi vår... Ja, med iPhone-app kan du följa din order. Det kallar vi full överblick. Tillbaka till 2002, då vi uppfann det vi kallar gemensam tryckning. Kort sagt går det ut på att vi samlar ihop flera order på samma ark. Det innebär billigare tryck för alla. I början hade vi upp till 40 dagars leveranstid på dessa. Men idag har vi kommit ner till 4 vardagar. Vi erbjuder till och med dag-till-dag-produktion om du väljer att betala en mindre expressavgift. Lasertryck.se är ett svanenmärkt tryckeri. Det betyder att våra kunder kan använda denna märkning på trycksaker och att vi lever upp till en rad hårda men förnuftiga krav för inköp och produktion. Hos Lasertryck är vi stolta över våra medarbetare och vi ser ljust på framtiden. Vi har fullt upp. Nästa gren på trädet är Scandinavian Book där vi producerar böcker till förlag och näringslivet. Ett spännande projekt som vi har höga förväntningar på. Lasertryck.se. Snabb leverans av kvalitetstrycksaker till marknadens lägsta priser.